Han sa nej. Tack så mycket. Vi kan gå och äta lunch på restaurangen. Oh my god! Oh my god! Vi skulle prata om ett kontrakt. Ni ska börja spela imorgon. Vi tjänar 50 kronor i timmen. Och det var väl allt som gällde kontraktet. Jag pratar med dem just nu om deras kontrakt. Det var min chef. Han skulle hälsa er lycka till. Och ni behöver bara komma förbi kontoret sen så skriver vi på det här. Skål mina gubbar! Här är din nya gitarr. Vi ska provspela för chefen. Han är för förnäm för att prata. Jag glömde sätta på ljudet. I totally miss you all the time.